Här börjar glädjebudet om Jesus Kristus, Guds son. Som det står skrivet hos profeten Jesaja. Se, jag sänder min budbärare före dig. Han ska bereda vägen för dig. En röst ropar i öknen Bana väg för Herren! Gör hans stigar raka! Så uppträdde Johannes stöparen ute i öknen och förkunnade syndernas förlåtelse genom omvändelse och dop. Och hela Judén och alla i Jerusalem kom dit ut till honom och de bekände sina synder och döptes av honom i Jordan. Johannes var klädd i kamelhår och hade ett läderbälte om livet. Och han levde av gräshoppor och vildhonung. Han förkunnade:" Efter mig kommer den som är starkare än jag och jag är inte värdig att böja mig ner och knyta upp hans sandalremmar. Jag har döpt er med vatten. Han ska döpa er med helig ande." Vid den tiden kom Jesus från Nasaret till Galileen och döptes i Jordan av Johannes. När han steg upp ur vattnet såg han himlen dela sig och anden komma ner över honom som en duva. Och en röst hördes från himlen. Du är min älskade son. Du är min utvalde. Anden drev honom ut i öknen och han var i öknen fyrtio dagar och sattes på prov av Satan. Han levde bland de vilda djuren och änglarna betjänade honom. När Johannes hade blivit fängslad kom Jesus till Galileen och förkunnade Guds budskap och han sa, tiden är inne. Guds rike är nära. Omvänd er och tro på budskapet. När han gick ut med Galileiska sjön fick han se Simon och hans bror Andreas stå i sjön och kasta ut sina kastnät, för de var fiskare. Jesus sa till dem Kom och följ mig. Jag ska göra er till människofiskare och de lämnade genast sina nät och följde honom. Lite längre fram fick han se Jakob, Sebedaios son och hans bror Johannes som höll på att göra i ordning näten i sin båt. Han kallade på dem och de lämnade sin far Sebedaios och hans folk i båten och följde efter honom. De kom till Kafarnaum. Och när det blev sabbat gick han till synagogan och undervisade. Alla överväldigades av hans undervisning för han undervisade med makt och inte som de skriftlärda. I synagogan fanns en man som var besatt av en oren ande. Och han började skrika Vad har du med oss att göra, Jesus från Nasaret? Har du kommit för att ta död på oss? Jag vet vem du är, Guds helige. Men Jesus sa strängt åt honom. Tig! Far ut ur honom! Den orena anden ryckte och slet i mannen och gav till ett högt rop och for ut ur honom. Alla greps av bävan och började fråga varandra. Vad är detta? En ny undervisning med makt bakom moden. Till och med de orena andan befaller han. Och de lyder honom. Ryktet om honom spred sig genast över hela Galileen. Från synagogen gick de hem till Simon och Andreas tillsammans med Jakob och Johannes. Simons svärmor låg i feber och det sa de genast till Jesus. Han gick fram till henne, tog hennes hand och reste henne upp. Och febern lämnade henne och hon passade upp dem. På kvällen, efter solnedgången, kom han till honom med alla sjuka och besatta. Hela staden hade samlats utanför dörren. Och Han botade många som led av olika sjukdomar och drev ut många demoner. Och han förbjöd demonerna att tala eftersom de visste vem han var. Tidigt nästa morgon, medan det ännu var mörkt gav han sig av därifrån och gick bort till en enslig plats. Och där bad han. Simon och de andra skyndade efter honom och när de hade funnit honom sa de ”Alla söker efter dig!” Han svarade ”Låt oss gå åt ett annat håll. Till byarna omkring så att jag kan predika där också. Det är därför jag har gått ut.” Och han gick och predikade i synagogorna i hela Galileen och drev ut demonerna. En spetäls kom till honom, föll på knä och bad. ”Vill du så kan du göra mig ren!” Jesus greps av vrede, sträckte ut handen och tog på honom och sa, ”Jag vill. Bli ren!” Och genast försvann spetälskan och han blev ren. Jesus skickade bort honom med en sträng förmaning. Säg ingenting till någon. Men gå upp och visa dig för prästen och ge dig offer för din rening som Mose har bestämt. Det blir ett vittnesbörd för dem. Men mannen gick därifrån och började tala vitt och brett om saken så att Jesus inte längre kunde visa sig i någon stad utan stannade ute i ödemarken och det kom folk till honom från alla håll. Några dagar senare kom han tillbaka till Kafarnaum och det blev känt att han var hemma. Det samlades så mycket folk att inte ens platsen utanför dörren räckte till längre och han förkunnade ordet för dem. Då kom de dit med en lam som bars av fyra män Eftersom de inte kunde komma fram till Jesus i trängseln bröt de upp taket ovanför honom och firade ner bädden med den lame genom öppningen. När Jesus såg deras tro sa han till den lame ”Mitt barn, dina synder är förlåtna.” Nu eh, satt där några skriftlärda och de tänkte för sig själva hur kan han tala så? Han hädar ju. Men vem kan förlåta synder utom Gud? Jesus förstod i sin ande vad de tänkte och sa till dem. Hur kan ni tänka så i era hjärtan? Vilket är lättast att säga till en lame? Dina synder är förlåtna, eller att säga, stig upp. ”Ta din bädd och gå. Men för att ni ska veta att Människosonen har makt att förlåta synder här på jorden säger jag dig, och nu talade han till den lame. Stig upp. Ta din bädd och gå hem.” Och mannen steg upp, tog genast sin bädd och gick ut i allas åsyn så att de häpnade och prisade Gud och sa aldrig har vi sett något sådant." Och han gick längs sjön igen. Alla människor kom till honom och han undervisade dem. När han gick där fick han se Levi, Alfajos son, sitta utanför tullhuset och han sa till honom följ mig!" Och Levi steg upp och följde honom. När Jesus sen låg till bords i hans hus var det många tullindrivare och syndare som låg till bords tillsammans med honom och hans lärjungar. Och det var många som följde honom. När de skriftlärda bland fariseerna fick se att han åt med syndare och tullindrivare sa de till hans lärjungar Vad äter han med tullindrivare och syndare? Jesus hörde det och sa, Det är inte de friska som behöver läkare, utan de sjuka. Jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga, utan syndare." Johannes lärjungar och fariseerna fastade. Då kom några och frågade honom, varför fastar Johannes lärjungar och fariseernas men inte dina lärjungar? Jesus svarade. Inte kan väl bröllopsgästerna fasta medan brudgummen är hos dem? Så länge de har brudgummen hos sig kan de inte fasta. Men det ska komma en tid då brudgummen tas ifrån dem och när den dagen är inne kommer de att fasta. Ingen syr fast en bit okrympt tyg på ett gammalt plagg. Då sliter ju det nya tyget med sig av det gamla och det blir en värre reva. Ingen heller nytt vin i gamla vinsäckar för då spränger vinet säckarna och både vinet och säckarna förstörs. Nej, nytt vin slår man i nya säckar. En sabbat tog han vägen genom sädesfälten och lärjungarna började rycka av Ax medan de gick. Då sa fariseerna till honom. ”Varför gör de sånt på sabbaten som inte är tillåtet?” Han svarade. ”Har ni aldrig läst vad David gjorde när han och hans män blev hungriga och inte hade något att äta?” Han gick in i Guds hus. Och det var när Eviatar var överstepräst och åt upp skådebröden som inga andra än prästerna får äta och gav också dem som var med honom. Och Jesus sa till dem, Sabbaten blev till för människan och inte människan för sabbaten. Alltså är Människosonen herre också över sabbaten." Han gick till synagogan en annan gång. Och där satt en man som hade en förtvinad hand. De höll ögonen på Jesus för att se om han skulle bota honom på sabbaten. De ville ha något att anklaga honom för. Han sa till mannen med den förtvinade handen. Stig upp och kom fram. Sen frågade han dem. Vad är tillåtet på sabbaten? Att göra gott eller att göra ont, att rädda liv eller att döda. De teg. Då såg han på dem, fylld av vrede och sorg över att de var så förstockade. Och till mannen sa han. Håll fram handen." Han höll fram den. Och den blev Bra igen. Men fariseerna gick bort och började genast överlägga med Herodes anhängare om hur de skulle röja Jesus ur vägen. Jesus drog sig undan mot sjön tillsammans med sina lärjungar. En massa människor från Galileen följde med, men också från Judén. Jerusalem och Idumen och från andra sidan Jordan och från trakten kring Tyros och Sidon kom människor i massor till honom när de hörde talas om allt han gjorde. Han sa åt sina lärjungar att ha en båt tillrets så att han slapp bli trängd av folkmassan. Han hade botat många och nu kom alla som led av någon plåga och trängde sig på honom för att få röra vid honom. Och när de orena andarna såg honom följde de ner för honom och ropade Du är Guds son! Men han förbjöd dem strängt att avslöja vem han var. Sen gick han upp på berget och kallade till sig några som han hade utvalt och de kom till honom. Han utsåg tolv som skulle följa honom och som han skulle skicka ut att predika och ha makt att driva ut demonerna. Och de tolv han utsåg var Simon, som han gav namnet Petrus. Sebedaios son Jakob och Jakobs bror Johannes, vilka han gav namnet Boanerges, det vill säga åskans söner. Vidare Andreas, Filippos, Bartolomaios, Matteus, Thomas, Alfajos son Jakob, Tadaios, Simon Kananaios, och Judas Iskariot, han som förrådde honom. När Jesus kom hem samlades folket på nytt så att han och lärjungarna inte ens kom åt att äta. Hans anhöriga fick höra det och gav sig iväg för att ta hand om honom. De menade att han var från sina sinnen de skriftlärda som hade kommit ner från Jerusalem sa att han var besatt av Belsebul att det var med demonernas furste som han drev ut demonerna. Han kallade dem till sig och talade till dem i liknelser. Hur kan Satan driva ut Satan? Om ett rike är splittrat kan det riket inte bestå. Om en familj är splittrad kan den familjen inte bestå? Om Satan gör uppror mot sig själv och splittras kan han inte bestå? Det är slutet för honom. Ingen kan gå in och plundra en stark man på vad han äger om man inte först binder honom. Sen kan han plundra hans hus. Sannerligen. Människorna ska få sig för allt för sina synder och för sina hädelser, hur de än hädar. Men den som hädar den helige anden får aldrig någonsin förlåtelse utan är skyldig till evig synd. De hade ju sagt att han hade en oren ande. Nu kom hans mor och hans bröder de stannade utanför och skickade bud efter honom. Det satt mycket folk omkring honom och de sa, Din mor och dina bröder är här utanför och söker dig." Jesus svarade dem, Vem är min mor och mina bröder?" Han såg på dem som satt runt omkring honom och sa, Det här är min mor och mina bröder. Den som gör Guds vilja är min bror, syster och mor. Sen började han undervisa vid sjön igen. Massor av folk samlades kring honom och därför steg han i en båt och satt i den ute på vattnet medan folket stod på stranden. Han undervisade dem med många liknelser och i sin undervisning sa han, Hör! En man gick ut för att så. När han sådde föll en del på vägkanten och fåglarna kom och åt upp det. En del föll på de steniga ställena där det inte fanns mycket jord. Och det kom upp fort eftersom myllan var tunn. Men när solen steg sveddes det och vissnade bort eftersom det var utan rot. En del föll bland tisslarna och tisslarna växte upp och kvävde det och det gav ingen skörd. Men en del föll i den goda jorden. Det kom upp, växte och gav skörd. Det gav trettiofalt, fallt och fallt igen och han sa. Hör. Du som har öron att höra med. När han blev ensam med de tolv och de andra som var med honom frågade de honom om liknelserna. Han sa, Ni har fått veta Guds rikes hemlighet men för dessa som står utanför är allt bara liknelser. För att de ska se med sina ögon utan att uppfatta och höra med sina öron utan att förstå så att de inte omvänder sig och får förlåtelse. Och han sa till dem, Om ni inte förstår denna liknelse, hur ska ni då alls kunna fatta några liknelser? Vad mannen sår är Ordet, vägkanten. Det är de hos vilka Ordet har blivit sått men som knappt har hört det en Satan kommer att ta bort ordet som har såtts i dem. De som får sådden på de steniga ställena. Det är de som tar emot ordet med glädje när de hör det men inte har något rotfäste inom sig utan är flyktiga. Blir det sedan lidanden och förföljelse för ordets skull kommer de genast på fall. Hos andra har sådden fallit bland tisslarna det är de som hör ordet. Men världsliga bekymmer, rikedomens lockelser och alla möjliga begär tränger in och kväver ordet så att det inte ger någon skörd. Men de som har tagit emot sådden i den goda jorden, det är sådana som hör ordet och tar det till sig och bär frukt trettiofalt, sextiofalt och hundrafalt. Och han sa till dem, inte tas lampan fram för att ställas under sädesmåttet eller under bänken. Den sätts på hållaren. Det finns ingenting dolt som inte ska dras fram och ingenting undangömt som inte ska komma till synes. Hör, du som har öron att höra med." Och han sa till dem, ge akt på det ni hör. Med det mått som ni mäter med Ska det mätas upp åt er och ännu mer ska ni få. Till den som har, han ska få. Men den som inte har, från honom ska tas också det han har. Och han sa, med Guds rike är det som när en man har fått utsäde till jorden. Han sover och stiger upp, dagar och nätter går och säden gror och växer, han vet inte hur. Av sig själv bär jorden gröda. Först rå, så ax, så moget vete i axet. Men när grödan är mogen låter han skäran gå, för skördetiden är inne. Och han sa, vad ska vi likna Guds rike vid? Vad ska vi använda för bild? Det är som ett senapskorn som är det minsta av alla fröen här på jorden när man såg det. Men när det har såtts skjuter det upp och blir större än alla örter och får så stora grenar att himlens fåglar kan bygga bo i dess skugga. Med många sådana liknelser förkunnade han ordet för dem så långt de nu kunde fatta det. Han talade bara i liknelse till dem, men när han hade blivit ensam med lärjungarna förklarade han allt. På kvällen samma dag sa han till dem. ”Låt oss föra över till andra sidan.” De lämnade folket och tog honom med sig i båten som han satt i och andra båtar följde med. Då kom en häftig stormby och vågorna slog in i båten så att den var nära att fyllas. Själv låg han och sov i akten med huvudet på dynan. De väckte honom och sa, ”Mästare, bryr du inte om att vi går under?” Han vaknade och hutade åt vinden och sa till sjön ”Tig, håll tyst! Vinden la sig och det blev alldeles lugnt och han sa till dem Varför är ni rädda? Har ni ännu ingen tro? Då greps de av stor fruktan och sa till varandra Vem är han? Till och med vinden och sjön lyder honom. De kom över till trakten av Gerasa, på andra sidan sjön. När Jesus steg ur båten kom en man mot honom från gravarna. Han var besatt av en oren ande och hade sitt tillhåll bland gravarna. Inte ens med kedjor kunde man längre binda honom. Flera gånger hade han bundits till händer och fötter, men han hade slitit av kedjorna och sprängt bojorna och ingen kunde få bukt med honom. Dag och natt höll han till bland gravarna eller uppe i bergen och skrek och sargade sig med stenar. När han nu på långt håll fick se Jesus, sprang han fram till honom och föll ner för honom och ropade högt, Vad har du med mig att göra Jesus, du den högste Gudens son? Jag besvär dig vid Gud. Plåga mig inte. Jesus, hade nämligen just sagt åt honom. Far ut ur mannen, du orena ande. Nu frågade han. Vad heter du? Mannen svarade. Legion heter jag, för vi är många. Och han bad honom enträget att inte driva dem från trakten. Nu gick där en stor svinjord och betade på bergslottningen. Andarna bad honom Skicka bort oss till svinen så att vi kan fara in i dem. Det lät han dem göra och de orena andarna får ut ur mannen och in i svinen. Och jorden rusade ut för branten, ner i sjön. Omkring två tusen djur var det och de drunknade i sjön. Svinvaktarna sprang därifrån och berättade allt sig i staden och ute på landet och folk gick för att se vad som hade hänt. De kom till Jesus och såg den besatte, han som hade haft legionen i sig, sitta där klädd och vid sina sinnen. Och de blev förskräckta och ögonvittnena berättade vad som hade hänt med den besatte och om svinen. Då uppmanade de Jesus att lämna deras område. När han steg i båten bad mannen som hade varit besatt att få följa med honom. Men han lät honom inte göra det utan sa Gå hem till de dina och berätta för dem om allt som Herren har gjort med dig. Hur han förbarmade sig över dig. Då gick mannen sin väg och lät alla i Decapolis höra vad Jesus hade gjort med honom. Och överallt häpnade man. När Jesus hade fört tillbaka till andra sidan sjön samlades mycket folk omkring honom. Medan han var där vid sjön kom det dit en synagogföreståndare vid namn Jairos. Då han såg Jesus kastade han sig för hans fötter och han bad enträget min lilla dotter är nära att dö. Kom och lägg dina händer på henne så att hon räddas till livet. Och Jesus gick med honom. Mycket folk följde efter och trängde sig in på honom. Där fanns en kvinna som hade lidit av blödningar i tolv år. Hon hade varit hos många läkare och fått utstå mycket. Det hade kostat henne allt hon ägde men ingenting hade hjälpt. Snarare hade hon blivit sämre. Hon hade hört vad som berättades om Jesus och nu kom hon bakifrån i hopen och rörde vid hans mantel. För hon tänkte om hon bara fick röra vid hans kläder. Skulle hon bli hjälpt? Och genast stannade blodflödet och hon kände i kroppen att hon var botad från sitt onda. När Jesus märkte att hade gått ut kraft från honom vände han sig om i hopen och frågade Vem rörde vid mina kläder? Lärjungarna sa Men du, du ser väl hur folk tränger på och ändå frågar du vem som har rört vid dig. Han såg sig omkring efter henne som hade gjort det. Kvinnan, som visste vad som hade hänt med henne, kom rädd och darrande fram och föll ner för honom och talade om hur det var. Han sa till henne. Min dotter. Din tro har hjälpt dig. Gå i frid. Du är botad från ditt onda. Medan han ännu talade kom det bud till synagogföreståndaren från hans hem. Din dotter är död. Du ska inte besvära Mästaren längre. Men Jesus, som hörde deras ord, sa till föreståndaren, Var inte rädd." -"Tro Sen lät han ingen mer än Petrus, Jakob och hans bror Johannes följa med. Och de gick hem till föreståndaren. Där såg han upprörda människor som grät och klagade högt. Han gick in till dem och sa, Varför ropar ni och gråter?" Flickan är inte död. Hon sover. Då skrattade de åt honom. Men han körde ut allesammans och tog med sig flickans mor och far och lärjungarna och gick in där hon låg. Så tog han barnets hand och sa. Talitakoum. Det betyder... Lilla flicka, jag säger dig. Stig upp. Och genast reste sig flickan och gick omkring. Hon var tolv år gammal. De blev utom sig av förvåning. Men han förbjöd dem att låta någon veta vad som hade hänt. Sen sa han åt dem att ge flickan något att äta. Han gick därifrån och kom till sin hemstad och hans lärjungar följde med honom. När det blev sabbat undervisade han i synagogan och de många som hörde honom häpnade och sa Var har han detta ifrån? Vad är det för visdom han har fått så att han kan utföra sådana underverk med sina händer? Är inte det snickan? Maria son och bor till Jakob och Josef och Judas och Simon Bor inte hans systrar här hos oss?" Så blev han en stötesten för dem. Men Jesus sa till dem, en profet blir ringaktad bara i sin hemstad, bland sina släktingar och i sitt hem." Han kunde inte göra några underverk där, utom att bota några sjuka genom att lägga sina händer på dem. Och han förvånade sig över att de inte ville tro. Han vandrade från by till by i trakten däromkring och undervisade. Han kallade till sig de tolv och sände ut dem två och två och gav dem makt över de orena andarna. Och han sa åt dem att inte ta med sig något mer på vägen än en stav. Inget bröd, ingen påse och inga pengar i bältet. Sandaler fick de ha, men inte mer än en skjorta. Och han sa till dem, när ni har tagit in i ett hus, så stanna där tills ni ska vidare. Och är det någon plats som inte vill ta emot er och inte vill höra på er, så fortsätt därifrån och skaka av dammet under era fötter. Det ska vittna mot dem." De gav sig iväg och predikade att alla skulle omvända sig. Och de drev ut många demoner och smorde många sjuka med olja och botade dem. Hans namn hade nu blivit känt och kung Herodes fick höra att folk sa Johannes döparen har uppstått från de döda. Det är därför dessa krafter verkar genom honom. Men några sa att han var Elia Andra att han var en profet, en i raden av profeter. När Herodes hörde detta sa han... ”Johannes, han som jag lät halshugga, det är han som har uppstått.” Herodes hade nämligen låtit gripa Johannes och sätta honom i fängelse. Anledningen till det var Herodias, hans bror Filippos hustru henne hade han gift sig med och Johannes hade sagt till Herodes det är inte tillåtet för dig att leva ihop med din brors hustru. Därför var Herodias förbittrad på honom och ville döda honom men kunde inte. Till Herodes hade respekt för Johannes som han visste var en rättfärdig och helig man och skyddade honom. Och när han hade hört honom kände han sig mycket osäker och ville höra mer av honom. Men en dag kom hennes tillfälle och det var när Herodes firade sin födelsedag med ett gästabud för sina stormän och överstarna och de främsta i Galileen. Herodias dotter kom då in och dansade så att Herodes och hans gäster blev förtjusta. Kungen sa till flickan, be mig om vad du vill och du ska få det och han lovade och såg, vad du än ber mig om ska jag ge dig om det så vore halva mitt rike. Då gick hon ut och frågade sin mor, vad ska jag be om? Hon svarade, Johannes döparens huvud. Flickan skyndade in till kungen och bad honom... Jag vill att du genast ger mig Johannes döparens huvud. På ett fat? Kungen blev bedrövad. Men för edens och gästernas skull ville han inte säga nej till henne utan skickade en livak med befallning att hämta Johannes huvud. Soldaten gick och halshögg honom i fängelset och kom sen med hans huvud på ett fat och gav det åt flickan. Och flickan gav det åt sin mor. Men när Johannes lärjungar fick reda på det kom de dit och hämtade hans döda kropp och lade den i en grav. Apostlarna samlades hos Jesus och berättade för honom om allt de hade gjort och vad de hade undervisat om. Han sa till dem, följ med mig bort till en öde trakt, så vi får vara ensamma och ni kan vila er lite." Det var så många som kom och gick att de inte ens fick tid att äta. De gav sig av i båten till en öde trakt för att få vara ensamma. Men man såg att de for och många fick veta det. Och från alla städer skyndade folk dit till fots och han före dem. När han steg i land fick han se en stor skara människor. Han fylldes av medlidande med dem för de var som får utan hede, Och han undervisade dem länge. När det redan var sent på dagen kom lärjungarna till honom och sa Trakten är öde och det är sent. Låt dem ge sig av så de kan gå bort till gårdarna och byarna omkring och köpa sig något att äta. Han svarade. Ge dem något att äta ni själva? Ska vi gå och köpa bröd åt dem för 200 denarer? Och ge dem att äta? frågade de. Han sa. Hur många bröd har ni? Gå se efter. De tog reda på det och sa, 'Fem bröd och... Och så två fiskar'. Då lät han dem säga åt folket att slå sig ner i matlag där det fanns grönt gräs. Och de lade sig ner i grupper om hundra eller femtio. Han tog de fem bröden och de två fiskarna såg upp mot himlen och läste tackbönen. Sen bröt han bröden och gav dem åt lärjungarna för att de skulle dela ut dem åt folket. Också de två fiskarna fördelade han så att alla fick. Alla åt och blev mätta. Och man plockade tolv korgar fulla med brödbitar och fisk. Det var fem tusen män som hade ätit. Sen befallde han sina lärjungar att stiga i båten och fara i förväg över till Betsaida medan han själv skickade hem folket. När han hade skilts från dem gick han upp på berget för att be. På kvällen var båten mitt ute på sjön och han var ensam kvar på land. Han såg hur de slet vid årorna därför att de hade motvind. Strax före gryningen kom han till dem, gående på vattnet och han var på väg förbi dem. När de fick se honom gå på vattnet trodde de först att det var en vålnad och de skrek till. För alla såg dem honom och blev förskräckta. Men han talade genast till dem och sa lugn, det är jag. Var inte rädda. Och han steg i båten till dem och vinden la sig. Men de blev utom sig av häpnad för de hade inte förstått något av detta med bröden utan de var förstockade. När de hade farit över sjön kom de till Genesaret och gick i land där. Så snart de steg ur båten kände folket igen honom och skyndade ut till de sjuka i hela trakten och bad dem på deras bäddar dit de hörde att han var. Och i alla byar och städer och gårdar som han kom till la man de sjuka på de öppna platserna och bad honom att åtminstone skulle få röra vid tofsen på hans mantel. Och alla som rörde vid honom blev botade. Fariserna och några skriftlärda som hade kommit från Jerusalem samlades kring honom. Och de såg att några av hans lärjungar åt bröd med orena händer. Det vill säga utan att tvätta sig. Fariserna och alla andra judar håller fast vid fädernas regler och äter aldrig utan att ha tvättat sig om händerna. Och när de kommer från torget äter de inte utan att ha badat sig rena. Det finns också många andra traditioner som de håller fast vid som att skölja bägare, kannor och kittlar. Därför frågade fariseerna och de skriftlärda honom Varför lever inte dina lärjungar efter fädernas regler utan äter med orena händer? Han svarade. Yes, profeterade rätt om er. Ni hycklare, när det står, detta folk ärar mig med sina läppar, men deras hjärtan är långt ifrån mig. Fåfängt dyrkar de mig, till lärorna de lär ut är människornas bud. Ni vänder ifrån Guds bud för att hålla fast vid människornas regler. Och han sa, det är just det rätta. Att upphäva Guds bud för att låta era egna regler gälla. Moses sa, visa aktning för din far och din mor. Och den som smädar sin far eller mor ska dö. Men ni påstår att om någon säger till sin far eller mor, det som jag hade kunnat hjälpa dig med, det gör jag till korban. Det vill säga tempelgåva. Då kan inte ni låta honom göra något för sin far eller mor. Så sätter ni Guds ord ur kraft genom de regler som ni har ärvt och för vidare och mycket annat sådant gör ni. Sen kallade han till sig folket och sa, Hör på mig, allesammans, och försök att förstå Inget av det som kommer in i en människa utifrån kan göra henne oren. Bara det som kommer ut ur människan kan göra henne oren. När han hade dragit undan hopen och kommit hem frågade lärjungarna vad han hade menat med denna bild. Han svarade. Har ni också svårt att fatta? Förstår ni inte att inget av det som kommer in i en människa utifrån kan göra henne oren. Ty det går inte in i hjärtat utan i magen och kommer sen ut på avträdet. Därmed förklarade han all föda ren, men han sa det som kommer ut ur människan, det gör henne oren. Ty inifrån Ur människornas hjärtan kommer de onda tankarna. Otukt. Stöld. Mord. Äktenskapsbrott. Själviskhet. Ondska. Bedrägeri. lidelighet, Avund. Förtal. Högmod. Förblindelse. Allt detta onda kommer inifrån och gör människan oren. Han begav sig bort därifrån och kom till trakten av Tyros där han tog in i ett hus. Han ville inte att någon skulle få veta det men lyckades inte hålla sig undan. En kvinna vars dotter hade en oren ande fick höra talas om honom och kom och kastade sig för hans fötter. Hon var inte judinna utan av syrisk-fenikisk härkomst. Nu bad hon honom driva ut demonen ur hennes dotter han sa, Låt barnen äta sig mätta först. Det är inte rätt att ta brödet från barnen och kasta det åt hundarna." Nej, herre, svarade hon, men hundarna under bordet äter smulorna som barnen lämnar kvar. Då sa han till henne för de orden skull säger jag dig, gå hem. Demonen har farit ut ur din dotter. Och hon gick hem och fann flickan liggande på sin säng, fri från demonen. Sen lämnade han trakten kring Tyros och gick över Sidon till Galileiska sjön i Dekapolisområdet. Där kom de till honom med en man som var döv och knappt kunde tala och de bad Jesus lägga sin hand på honom. Han tog honom avsides från folket och stack fingrarna i hans öron och spottade och rörde vid hans tunga. Sen såg han upp mot himlen, andades djupt och sa till honom Efata. Det betyder öppna dig. Med ens öppnades mannens öron och hans tunga löstes och han talade riktigt. Jesus förbjöd dem att berätta det för någon. Men ju mer han förbjöd dem, desto ivrigare spred de ut det och alla blev överväldigade och sa, allt han har gjort är bra. De döva får han att höra och de stumma att tala. Vid den tiden hade det återigen samlats mycket folk och de hade inte något att äta. Då kallade Jesus till sig lärjungarna och sa Det gör mig ont om folket. Nu har de varit hos mig i tre dagar och har inget att äta. Om jag låter dem gå härifrån utan mat orkar de inte ta sig hem. En del är ju långväga ifrån." Lärjungarna svarade honom var ska man få tag i bröd så de blir mätta? Här i ödemarken? Han frågade, hur många bröd har ni? Sju, sa de. Då sa han åt folket att slå sig ner på marken. Och han tog de sju bröden, tackade Gud, bröt dem och gav dem åt lärjungarna för att de skulle dela ut dem. Och de delade ut dem åt folket. De hade också några fiskar han läste takbönen över fiskarna och sa till att också de skulle delas ut. Och alla åt och blev mätta. Och man samlade ihop sju korgar med överblivna bitar. Det var omkring tusen människor där. Sen skickade han hem dem. Själv steg han i båten tillsammans med lärjungarna och for till trakten av Dalmanota. Fariséerna kom ut och började diskutera med honom. För att sätta honom på prov bad de honom om ett tecken från himlen. Jesus suckade djupt och sa, Varför vill detta släkte ha ett tecken?" -"Sannerligen om detta släkte ska få något tecken." Så lämnade han dem och steg i båten igen och för över till andra sidan sjön. Lärjungarna hade glömt att ta med bröd. Ett enda bröd hade de med sig i båten. Jesus, varnade dem. Se noga upp med både fariseernas och Herodes sudeg. Men de sa till varandra att de ju inte hade något bröd med sig han märkte det och frågade... Varför säger ni att ni inte har bröd? Har ni ännu inte fattat och förstått någonting? Är ni så förstockade? Kan ni inte se fast ni har ögon och inte höra fast ni har öron? Har ni glömt hur jag bröt de fem bröden åt de fem tusen? Hur många korgar plockade ni då fulla med rester? Tolv, svarade de. Och efter de sju bröden till de fyra tusen, hur många korgar fulla med rester fick ni då? Sju, svarade de. Han sa, Förstår ni fortfarande ingenting? Då de kom till Betsaida förde man fram en blind och bad Jesus röra vid honom. Han tog den blinde vid handen och ledde honom ut ur byn. Sen spottade han på hans ögon, la sina händer på honom och frågade Ser du något? Mannen öppnade ögonen och sa Jag ser människorna. De liknar träd. Men de går omkring. En gång till la han sina händer på mannens ögon och nu kunde han se riktigt och var botad och såg allting tydligt. Jesus skickade hem honom med orden, gå inte ens in i byn." Sen gick Jesus och hans lärjungar bort till byarna kring Cesarea Filippi. På vägen frågade han dem, vem säger människorna att jag är?" De svarade ”Johannes döparen? Men somliga säger Elia, andra att du är någon av profeterna.” Då frågade han dem. ”Och ni?” ”Vem säger ni att jag är?” Petrus svarade. ”Du är Messias.” Men han förbjöd dem strängt att tala med någon om honom. Därefter började han undervisa dem och sa att Människosonen måste lida mycket och bli förkastad av de äldste och överste prästerna och de skriftlärda och bli dödad och uppstå efter tre dagar. Detta sa han helt öppet. Petrus drog honom då åt sidan och började förebrå honom. Men han vände sig om och när han såg lärjungarna tillrättavisade han Petrus. ”Håll dig på din plats, Satan. Dina tankar är inte Guds, utan människors.” Sen kallade han till sig både lärjungarna och folket och sa, Om någon vill gå i mina spår, måste han förneka sig själv och ta sitt kors och följa mig. Till den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min och evangeliets skull, han ska rädda det. Vad hjälper det en människa att vinna hela världen om hon får betala med sitt liv? Men vad ska hon köpa tillbaka sitt liv? Den som skäms för mig och mina ord i detta trolösa, syndiga släkte. Honom ska också Människosonen skämmas för när han kommer i sin faders härlighet med de heliga änglarna. Och han sa. Sannoligen. några av dem som står här ska inte möta döden förrän de har sett Guds rike komma med makt. Sex dagar senare tog Jesus med sig Petrus, Jakob och Johannes och gick med dem upp på ett högt berg där de var ensamma. Där förvandlades han inför dem. Hans kläder blev skinande vita. Så vita som ingen blekning i världen kan göra några kläder. Och de såg både Mose och Elias som stod och talade med Jesus då sa Petrus till Jesus, rabbi, det, det är bra att vi är med. Låt oss göra tre hyddor, en för dig, en för Mose och en för Elia." Han visste inte vad han skulle säga. De var alldeles skräckslagna. Då kom ett moln och sänktes över dem och en röst hördes ur molnet detta är min älskade son. Lyssna till honom. Och plötsligt, när de såg sig om, kunde de inte se någon annan där än Jesus. När de gick ner för berget förbjöd han dem att berätta för någon vad de hade sett innan Människosonen hade uppstått från de döda. De fäste sig vid orden och undrade sinsemellan vad som menades med att uppstå från de döda. Och de frågade honom varför säger de skriftlärda att Elia först måste komma? Han svarade visst kommer Elia först och återställer allt. Men varför står det då skrivet att Människosonen ska lida mycket och bli föraktad? Jag säger er, Elia har redan kommit, men med honom gjorde de som de ville, som det står skrivet om honom. När de kom tillbaka till lärjungarna fann de mycket folk omkring dem och skriftlärda som diskuterade med dem. Men när folket fick se honom greps de av bävan och skyndade fram för att hälsa honom. Han frågade vad är det ni diskuterar? Mästare, svarade den i mängden. Jag har kommit till dig med min son, som har en stum ande. Vad den än faller över honom kastar den omkull honom och han tuggar fradga och skär tänder och blir stel. Jag bad dina lärjungar driva ut den och de kunde inte. Han sa. Detta släkte som inte vill tro. Hur länge måste jag vara hos er? Hur länge måste jag stå ut med er? För hit honom. De kom fram med pojken och när han fick se Jesus började anden genast slita i honom så att han föll omkull och vältrade sig på marken med fradga kring munnen. Jesus frågade ansvar. Hur länge har det varit så här med honom? Fadern svarade Sedan han var liten och ofta har anden kastat honom både i eld och i vatten för att ta livet av honom. Men förbarma dig över oss och hjälp oss om du kan. Jesus sa, Om jag kan? Allt är möjligt för den som tror. Då ropade pojkens far, jag tror. Hjälp min otro!" När Jesus såg att folk strömmade till sa han strängt till den orena anden. Du stumma och döva ande, jag befaller dig. Far ut ur honom och kom aldrig mer tillbaka. Den gav till ett skrik och ryckte och slet i pojken och for så ut ur honom. Och pojken låg där så livlös att alla sa att han var död. Men Jesus tog hans hand och reste honom upp och han steg upp. När Jesus hade kommit hem och lärjungarna var ensamma med honom frågade de varför kunde inte vi driva ut den? Han svarade, den sorten kan bara drivas ut med bön." Sen gick de därifrån och vandrade genom Galileen. Han ville inte att det skulle bli känt eftersom han höll på att undervisa sina lärjungar. Han sa, sade:"Människosonen ska överlämnas i människors händer." Och de kommer att döda honom. Och tre dagar efter sin död ska han uppstå. Men de förstod inte vad han menade och vågade inte fråga. De kom till Kafarnaum och när han var hemma igen frågade han dem Vad var det ni talade om på vägen? De teg för på vägen hade de tvistat om vem av dem som var den störste. Han satte sig ner, kallade på de tolv och sa Om någon vill vara den främste måste han bli den ringaste av alla och allas tjänare. Så tog han ett barn och ställde det fram för dem, la armen om det och sa den som tar emot ett sådant barn i mitt namn, han tar emot mig. Och den som tar emot mig, han tar inte emot mig, utan den som har sänt mig. Johannes sa till honom. Mästare, vi såg en som drev ut demonen i ditt namn och vi försökte hindra honom, eftersom han inte hörde till oss. Men Jesus sa, hindra honom inte. Ingen som gör underverk i mitt namn kan genast efteråt tala illa om mig. Den som inte är emot oss, han är för oss. Den som ger er en bägare vatten att dricka därför att ni tillhör Kristus, sannoligen, han ska inte gå miste om sin lön. Den som förleder en av dessa små som tror för honom vore det bättre att ha kastats till havets botten med en kvarnsten om halsen. Om din hand förleder dig, så hugg av den. Det är bättre för dig att gå in i livet stympad än att ha bägge händerna i behåll och hamna i helvetet i den eld som aldrig slocknar. Om din fot förleder dig, så hugg av den. Det är bättre för dig att gå in i livet ofärdig än att ha bägge fötterna i behåll och kastas i helvetet. Om ditt öga förleder dig, så riv ut det. Det är bättre för dig att gå in i Guds rike enögd än att ha bägge ögonen i behåll och kastas i helvetet där maskarna inte dör och elden inte släcks. Ty alla ska saltas med eld. Salt är bra att ha, men om saltet förlorar sin sälta hur ska ni då få det salt igen? Bevara er sälta och håll fred med varandra." Sen bröt han upp därifrån och kom till den del av Judén som ligger på andra sidan Jordan. Folk samlades kring honom igen och som vanligt undervisade han dem. Då kom några fariser fram och för att sätta honom på prov frågade de är det tillåtet för en man att skilja sig från sin hustru? Han sa, Vilka bestämmelser har Mose gett er? De svarade. Mose tillåter att man skriver ett skilsmässobrev och skiljer sig. Jesus sa, Ja, därför att ni är förstockade skrev han denna bestämmelse. Men vid skapelsen gjorde Gud dem till man och kvinna Därför ska en man lämna sin far och sin mor för att leva med sin hustru och de två ska bli ett. De är inte längre två, utan ett. Vad Gud har fogat samman får människan alltså inte skilja åt. När de kom hem frågade lärjungarna honom på nytt om detta. Han svarade den som skiljer sig från sin hustru och gifter om sig är en äktenskapsbrytare. Och om hon skiljer sig från sin man och gifter om sig är hon en äktenskapsbryterska. Folk kom till honom med barn för att han skulle röra vid dem. Men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det blev han förargad och sa, Låt barnen komma hit till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör sådana som dem. Sannoliken den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och han tog dem i famnen, La händerna på dem och välsignade dem. När han skulle fortsätta sin vandring sprang en man fram och föll på knä för honom och frågade, gode mästare vad ska jag göra för att vinna evigt liv? Jesus svarade. Varför kallar du mig god? Ingen är god utom Gud. Du kan budorden. Du ska inte dräpa. Du ska inte begå äktenskapsbrott. Du ska inte stjäla. Du ska inte vittna falskt. Du ska inte ta ifrån någon det som är hans. Visa ackning för din far och din mor. Mästare, sa mannen. Allt detta har jag hållit sedan jag var ung. Jesus såg på honom med kärlek och sa. Ett fattas dig. Gå och sälj allt du har och ge åt de fattiga då får du en skatt i himlen. Kom sen och följ mig. Vid de orden mörknade mannen och gick bedrövad sin väg, för han ägde mycket. Jesus såg sig om och sa till sina lärjungar, hur svårt blir det inte för dem som har pengar att komma in i Guds rike. Lärjungarna blev bestörta över hans ord, men Jesus sa igen. Mina barn, hur svårt är det inte att komma in i Guds rike? Det är lättare för en kamel att komma genom ett nålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. De blev ännu mer förskräckta och sa till varandra. Vem kan då bli räddad? Jesus såg på dem och sa, för människor är det omöjligt, men inte för Gud. Ty för Gud är allting möjligt." Då sa Petrus till honom, vi har ju lämnat allt och följt dig." Jesus svarade, Sannerligen, var och en som för min och evangeliets skull har lämnat hus eller bröder eller systrar eller mor eller far eller barn eller åkrar ska få hundrafalt igen. Här i världen ska han få hus och bröder och systrar och mödrar och barn och åkrar mitt under förföljelser och sen evigt liv i den kommande världen. Många som är sist ska bli först, och många som är först ska bli sist. De var nu på väg upp mot Jerusalem och Jesus gick först. De var fyllda av bävan och de andra som följde med var rädda. Då samlade han de tolv och talade om för dem vad som skulle hända med honom. Vi går nu upp till Jerusalem Människosonen ska utlämnas åt översteprästerna och de skriftlärda. Och de ska döma honom till döden och utlämna honom åt hedningarna som ska göra narr av honom och spotta på honom, prygla honom och döda honom. Och efter tre dagar ska han uppstå. Jakob och Johannes, Sebedaios söner, gick fram till honom och sa... ”Mästare, vi vill be dig om en sak.” ”Vad vill ni att jag ska göra för er?” frågade han. De svarade. ”Låt oss få sitta bredvid dig, i din härlighet, den ena till höger och den andra till vänster.” Jesus sa. ”Ni vet inte vad ni ber om. Kan ni dricka den bägare som jag dricker, eller döpas med det dop som jag döps med. De svarade Ja, det kan vi. Den bägare som jag dricker ska ni få dricka, och det dop som jag döps med ska ni döpas med. Men platserna till höger och vänster om mig kan jag bara ge dem som har bestämts därtill." När de andra tio hörde detta blev det de förargade på Jakob och Johannes. Jesus kallade till sig dem och sa ni vet att de som räknas som härskare är herrar över sina folk och att förstarna har makten över folken. Men så är det inte hos er. Den som vill vara stor bland er ska vara de andras tjänare och den som vill vara den första bland er ska vara alla slav. Människosonen har inte kommit för att bli tjänad utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. De kom till Jeriko. Och när han tillsammans med lärjungarna och en stor folkhop lämnade staden satt där vid vägen en blind tiggare, Bartimaios, son till Timaios. Då han fick höra att det var Jesus från Nasaret började han ropa ”Jesus!” "'Davids son, förbarmade över mig!' Många sa åt honom att hålla tyst, men han ropade ännu högre:" "'Davids son, förbarmade över mig!' Jesus stannade och sa. 'Kalla hit honom.' De gjorde det och sa till den blinde:" 'Var lugn! Stig upp! Han kallar på dig.' Då kastade han av semanten och sprang upp och kom fram till Jesus. Och Jesus frågade honom. Vad vill du att jag ska göra för dig? Den blinde sa. Raboni, gör så att jag kan se igen. Jesus sa. Gå. Din tro har hjälpt dig. Genast kunde mannen se. Och han följde honom. På vägen. När de närmade sig Jerusalem och var vid Betfage och Betania, vid Olivberget, skickade han iväg två av sina lärjungar och sa till dem, Gå bort till byn där framme. När ni kommer in i den hittar ni enast en ungåsna som står bunden där, en som ännu ingen har suttit på. Ta den och led hit den. Om någon frågar vad ni gör, så svara Herren behöver den och han ska strax skicka tillbaka den. De gav sig iväg och såg en ungåsna stå bunden ute på gatan vid en port. Och de tog den. Några av de som stod där frågade Vad gör ni? Vad tar ni åsnan? Lärjungarna svarade som Jesus hade sagt och då lät man dem gå. De ledde åsnan till Jesus och lade sina mantlar på den. Och han satte sig upp på den. Och många bredde ut sina mantlar på vägen. Andra strödde ut löv som de tog från träden runt om. Och de som gick före och de som följde efter ropade ”Hosianna!”. Välsignade han som kommer i Herrens namn.” ”Välsignat vår fader Davids rike som nu kommer.” Hosianna i höjden! Så kom han in i Jerusalem och gick till templet. Och när han hade sett på allt vände han tillbaka till Betania med de tolv, eftersom det redan var sent. När de gick från Betania nästa dag blev han hungrig. Då fick han på långt håll syn på ett fikonträd med gröna blad och gick dit för att se om det fanns någonting på det. Men när han kom fram hittade han ingenting annat än blad. Det var inte rätta tiden för fikon. Då sa han till trädet. Aldrig någonsin ska någon äta frukt från dig." Och lärjungarna hörde det. De kom till Jerusalem och han gick till templet. Där drev han ut dem som sålde och köpte. Han välte om borden för dem som växlade pengar och stolarna för dem som sålde duvor och han lät ingen bära något med sig över tempelplatsen. Han undervisade dem och sa, Står det inte skrivet?" -"Mitt hus ska kallas ett bönens hus för alla folk." -"Men ni..." har gjort det till ett rövarnäste." Detta hörde överste prästerna och de skriftlärda och de sökte efter ett sätt att röja honom ur vägen. De var rädda för honom eftersom alla människor var överväldigade av hans undervisning. När det blev sent lämnade de staden Nästa morgon, när de kom förbi fikonträdet, såg de att det var förtorkat, ända från roten. Petrus kom ihåg vad som hade hänt och sa till Jesus, ”Rabbi, ser du? Fikonträdet som du förbannade har vissnat.” Jesus sa till dem, ”Ni ska tro på Gud. Sannerligen, om någon säger till berget här:" Upp och kasta det i havet och inte tvivlar i sitt hjärta utan tror att det ska gå som han säger, då blir det så. Därför säger jag er, tro att ni ska få allt det ni ber om i er bön. Då blir det så, och när ni ställer er och ber ska ni förlåta dem som ni har något otalt med då ska också er fader i himlen förlåta er era överträdelser. De kom tillbaka till Jerusalem. Och när han gick omkring på tempelplatsen kom överste prästerna och de skriftlärda och de äldste fram till honom och frågade. Vad har du för fullmakt att göra detta? Vem har gett dig den fullmakten? Jesus svarade, jag har en fråga till er. Svara på den, så ska jag säga vad jag har för fullmakt att göra detta." Dopet Johannes döpte med, kom det från himlen eller från människor? Svara mig! De överlade med varandra. Om vi svarar från himlen säger han, varför trodde ni då inte på honom? Men kan vi svara från människor? Det vågar de inte för folket eftersom alla ansåg att Johannes verkligen hade varit en profet. Därför svarar de, vi vet inte. Då sa Jesus till dem, i så fall säger jag inte heller er vad jag har för fullmakt att göra detta." Han talade till dem i liknelser. En man planterade en vingård, satte stängsel kring den, högg ut ett presskar och byggde ett vakttorn. Därefter arrenderade han ut och reste bort. När tiden var inne skickade han en tjänare till arrendatorerna för att hämta en del av vingårdens skörd. Men de grep honom, pryglade honom och körde iväg honom tomhänt. Då sände ägaren en annan tjänare till dem. Honom slog de i huvudet och skymfade. Då skickade han en till och honom dödar dem. På samma sätt med många andra. En del misshandlar dem, andra dödar dem. Nu hade han bara en sin älskade son. Och honom skickade han som den siste. Han sa min son kommer de att ta respekt för." Men arrendatorerna sa till varandra här har vi arvtagaren." Kom så dödar vi honom. Då blir det vi som får arvet. Och de tog fast honom och dödade honom och kastade honom utanför vingården. Vad gör nu vingårdens ägare han kommer dit och tar död på arrendatorerna och ger vingården åt andra. Har ni inte läst det här stället i skriften? Stenen som husbyggarna ratade har blivit en hörnsten. Herren har gjort den till detta och underbar är den i våra ögon. De hade gärna vilja gripa honom men var rädda för folket. De förstod att hans liknelse var riktad mot dem. Därför lät de honom vara och gick sin väg. Sen skickade de till honom några fariser och Herodesanhängare som skulle snärja honom med frågor. De kom och sa till honom. Mästare, vi vet att du är uppriktig. Du faller inte undan för någon och ser inte till personen utan Lär oss verkligen Guds väg. Är det rätt eller inte att betala skatt till kejsaren? Ska vi eller ska vi inte göra det? Men han förstod att de hycklade och svarade. Varför vill ni sätta mig på prov? Ta hit den och låt mig se på den. De räckte fram en och han frågade Vems bild och namn är detta? Kejsarens, svarade de. Jesus sa. Ge kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud. Då häpnade de över honom. Sen kom det några saddukeer de säger att det inte finns någon uppståndelse och frågade honom. Mästare, Mose lär oss i skriften att om någon har en bror som dör och lämnar efter sig hustru, men inga barn, så ska han gifta sig med änkan och skaffa efterkommande åt brodern. Nu fanns det sju bröder. Den första gifte sig och dog utan att lämna barn efter sig. Den andre gifte sig med änkan och dog också barnlös. Likaså den tredje. Ingen av de sju fick några barn. Till slut dog också kvinnan. När de uppstår på uppståndelsens dag, vems hustru blir hon då? Alla sju hade ju haft henne som hustru. Jesus svarade. Är det inte därför att ni varken kan skriften eller vet något om Guds makt som ni misstar er? När de har uppstått gifter de sig inte och blir inte bortgifta utan är som änglar i himlen. Men vad det beträffar att de döda uppstår har ni då inte i Moseböckerna läst stället om törnbusken? Hur Gud säger till Mose ”jag är Abrahams Gud och Isaks Gud och Jakobs Gud Gud är inte en gud för döda utan för levande. Ni tar grundligt miste. En av de skriftlärda som hörde dem diskutera märkte hur väl Jesus svarade och kom fram och frågade honom. Vilket är det viktigaste budet av alla? Jesus svarade. Viktigast är detta. Hör Israel. Herren, vår Gud, är den enda Herren. Och du ska älska Herren, din Gud, av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd och av hela din kraft. Sen kommer detta. Du ska älska din nästa som dig själv. Något större bud än dessa finns inte. Den sa. Du har rätt, mästare. Det är som du säger. Han är den ende. Det finns ingen annan än han. Att älska honom av hela sitt hjärta, av hela sitt förstånd och av hela sin kraft och att älska sin nästa som sig själv det är mer än alla brännoffer och andra offer. När Jesus hörde att mannen svarade klokt sa han. Du har inte långt till Guds rike." Sen vågade ingen fråga honom mera. Då Jesus undervisade i templet frågade han. Hur kan de skriftlärda säga att Messias är Davids son David har ju själv sagt, genom den helige anden, Herren sa till min herre, sitt på min högra sida, så ska jag lägga dina fiender under dina fötter. David kallar honom alltså herre. Hur kan han då vara Davids son? Allt folket lyssnade gärna på honom och i sin undervisning sa han, Se upp med de skriftlärda som vill gå omkring i långa mantlar och bli hälsade på torget och sitta främst i synagogan och ha hedersplatsen på gästabuden. De äter änkorna ur husen och ber långa böner för syns skull. Så mycket hårdare blir den dom de får. Han satte sig mitt för tempelkistan och såg hur folk lade ner pengar i den. Många rika gav mycket. Så kom då en fattig änka och lade ner två kopparslantar, alltså några ören. Då kallade han till sig sina lärjungar och sa, Sannerligen, den där fattiga änkan har lagt mer i tempelkistan än alla de andra. De gav alla av sitt överflöd. Men hon gav i sin fattigdom allt hon ägde, allt hon hade att leva på. När han gick ut från templet sa en av hans lärjungar, "Nästare, se vilka stenar! Och vilka byggnader! Jesus svarade, Du ser dessa stora byggnadsverk. Här kommer inte att lämnas sten på sten, utan allt ska brytas ner." När han satt på mitt emot templet och Petrus, Jakob, Johannes och Andreas var ensam med honom frågade de ”Säg oss, när det ska hända, och vad blir tecknet på att tiden är inne för allt detta? Då sa Jesus till dem, Se upp så att ingen bedrar er. Många ska komma under mitt namn och säga, Det är jag. Och de ska bedra många. Och när ni får höra stridslarm och krigsrykten, låt då inte skrämma er. Sånt måste komma, men det är ännu inte slutet. Folk ska resa sig mot folk och rike mot rike. Det blir jordskalv på den ena platsen efter den andra och det blir hungersnöd. Detta är början på födslovärkarna. Men var på er vakt. Man ska utlämna er åt domstolar och ni ska pryglas i synagogorna och ställa sin förståttalare och kungar för min skull. Som vittnen inför dem. Först måste evangeliet förkunnas för alla folk. När man för bort er för att utlämna er så bekymrar er inte för vad ni ska säga utan säg vad som i det ögonblicket läggs i er mun. Till det är det inte ni som talar då utan den helige anden. Broder ska skicka broder i döden och en far sitt barn. Barn ska göra uppror mot sina föräldrar och bringa dem om livet. Ni ska bli hatade av alla för mitt namns skull. Men den som håller ut till slutet ska bli räddad. När ni ser den vanhelgande skändligheten stå där, där den minst av allt borde stå, må den som läser fatta det rätt. Då ska de som bor i Judén fly upp i bergen. Den som är uppe på taket ska inte gå ner och hämta något inne i huset, och den som är ute på åken ska inte vända tillbaka och hämta sin mantel. Ve dem som väntar barn eller ammar i den tiden b att det inte sker på vintern. Till de dagarna blir till ett lidande vars like inte har funnits sedan Gud skapade världen och heller inte kommer att finnas. Om inte Herren hade förkortat den tiden skulle ingen människa bli räddad, men för deras skull som Han har utvalt har Han förkortat tiden. Och om då någon säger till er här är Messias, eller där är han. Så tror det inte. Falska frälsare och falska profeter kommer att uppträda med tecken och under för att försöka vilseföra de utvalda. Ta er i akt. Jag har sagt er allt i förväg. Men i de dagarna efter all denna nöd ska solen förmörkas och månen inte ge något ljus. Stjärnorna ska falla från skyn och himlens makter skakas. Då ska man få se Människosonen komma bland molnen med stor makt och härlighet. Och då ska han sända ut änglarna och samla sina utvalda från de fyra värdesträcken, från jordens gräns till himlens gräns. Lär av en jämförelse med fikonträdet. När kvisten blir mjuk och bladen spricker ut vet ni att sommaren är nära. På samma sätt vet ni, när ni ser allt detta hända, att han är nära, utanför dörren. Sannerligen, detta släkte ska inte förgå förrän allt detta händer. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska inte förgå. Dagen och timman känner ingen. Inte ens änglarna i himlen, inte ens Sonen, ingen utom Fadern. Se till att ni håller er vakna. Ni vet inte när tiden är inne. Det blir som när en man har rest bort, han har lämnat sitt hus och låtit sina tjänare ta hand om det, var och en med sin uppgift, och han har befallt portvakten att vaka. Håll er alltså vakna. Ni vet inte när husets herre kommer, om det blir på kvällen eller vid midnatt eller i gryningen eller på morgonen. Se upp så att han inte plötsligt kommer och finner er sovande. Jag säger till er och jag säger till alla, håll er vakna. Det var två dagar kvar till påsken och det osyrade brödet tid. Överste prästerna och de skriftlärda sökte efter ett sätt att kunna gripa honom med list och döda honom. De sa inte under själva helgen för då kan det bli oro bland folket. Medan han var i Betania och låg till bords hemma hos Simon den spetälske kom en kvinna med en flaska dyrbar äkta nardusbalsam. Hon bröt upp flaskan och hällde ut allt sammans över hans huvud. Några blev förargade och sa till varandra ”Vilket slöseri med balsam!” ”För den oljan hade man ju kunnat få mer än 300 denarer att ge åt de fattiga!” Och de grälade på henne. Men Jesus sa ”Låt henne vara!”. ”Varför gör ni henne ledsen?” ”Hon har gjort en god gärning mot mig. De fattiga har ni alltid hos er och de kan ni göra gott mot när ni vill. Men mig har ni inte alltid. Hon har gjort vad hon kunde. I förväg har hon sörjt för att min kropp blev smod till begravningen. Sannerligen, överallt i världen där evangeliet förkunnas ska man också berätta vad hon gjorde och komma ihåg henne. Men Judas Iskariot, en av de tolv, gick till prästerna för att förråda honom. De blev glada och lovade att ge honom pengar och han sökte efter ett lämpligt tillfälle att förråda Jesus. Första dagen av det osyrade brödet söktid, när påsklammen slaktades frågade lärjungarna Vart vill du att vi ska gå för att ordna påskmåltiden åt dig? Då skickade han iväg två av dem och sa åt dem Gå in till staden. Där möter ni en man som bär på en vattenkruka. Följ efter honom. Och där han går in ska ni säga till den som äger huset Mästaren frågar Vad är salen där jag kan äta påskmåltiden med mina lärjungar? Då visar han er till ett stort rum i övervåningen som redan står färdigt. Där ska ni ordna för oss. Lärjungarna gav sig iväg och när de kom in i staden fann de att allt var som han hade sagt och de ordnade för påskmåltiden. På kvällen kom han dit med de tolv. Medan de låg till bord och åt sa Jesus Sannoligen. en av er kommer att föråda mig, han som äter med mig. Då blev de bedrövade och frågade honom, den ena efter den andra, det är väl inte jag? Han svarade, det är en av de tolv. Han som doppar i skålen tillsammans med mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom. Men ved den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född. Medan de åt tog han ett bröd, läste tackbönen, bröt och gav åt dem och sa, Ta detta, det är min kropp." Och han tog en bägare, tackade Gud och gav åt dem och de drack alla ur den. Han sa, Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många. Sannerligen, aldrig mer ska jag dricka av det vinstocken ger förrän den dagen då jag dricker det nya vinet i Guds rike. När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Där sa Jesus till dem. Ni ska alla komma på fall till det står skrivet, jag ska dräpa heden, och fåren ska skingras. Men när jag har uppstått ska jag gå före er till Galileen. Då svarade Petrus, även om alla andra kommer på fall så ska inte jag göra det. Jesus sa sannerligen, redan i natt, innan toppen har gal två gånger ska du tre gånger ha förnekat mig. Men Petrus försäkrade, om jag så måste dö med dig ska jag aldrig förneka dig." Och detsamma sa alla de andra. Så kom de till ett ställe som heter Getsemane och han sa till lärjungarna, sitt kvar här medan jag ber." Men han tog med sig Petrus, Jakob och Johannes Bävan och ångest kom över honom och han sa till dem Min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka. Och han gick lite längre bort, föll ner på marken och bad att få slippa denna stund om det var möjligt. Han sa Abba fader. För dig är allting möjligt. Ta denna bägare från mig, men inte som jag vill, utan som du vill. När han kom tillbaka fann han att de sov och han sa till Petrus, Simon sover du? Orkade du inte hålla dig vaken en enda timme? Vaka och be att ni inte utsätts för prövning. Anden vill. Men kroppen är svag. Så gick han bort igen och bad med samma ord. När han kom tillbaka fann han igen att de sov. De kunde inte hålla ögonen öppna och de visste inte vad de skulle svara. För tredje gången kom han tillbaka och då sa han Ja, ni sover och vilar er. Det räcker nu. Stunden är inne. Människosonen ska överlämnas i syndarnas händer. Stig upp, låt oss gå. Här kommer han som ska förråda mig. Medan han ännu talade kom Judas, en av de tolv, och med honom en folkhop med svärd och påkar utsänd från överste prästerna och de skriftlärde och de äldste. Förrädaren hade kommit överens med dem om ett tecken. ”Den som jag kysser är det. Grip honom och för bort honom under säker bevakning.” När han nu kom dit gick han genast fram till Jesus. ”Rabbi!” sa han och kysste honom. Då grep de Jesus och höll fast honom. Men en av dem som stod där drog sitt svärd, stod till mot översteprästens tjänare och högg av honom örat. Då sa Jesus till dem. Som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkare för att fängsla mig. Var dag har jag varit med i templet och undervisat utan att ni har gripit mig. Men Skriftens ord skulle gå i uppfyllelse. Alla övergav honom och flydde. En ung man som bara hade ett linneskynke på sig ville följa med Jesus. Honom tog de fast. Men han lämnade skynket kvar och sprang sin väg naken. De förde Jesus till översteprästen. Där samlades alla översteprästerna och de äldste och de skriftlärda. Petrus följde efter på avstånd ända in på översteprästens gård och där satt han sedan bland tjänarna och värmde sig vid elden. Översteprästerna och hela rådet sökte få fram vittnesmål mot Jesus för att kunna döma honom till döden. Men de lyckades inte. Många vittnade falskt mot honom och deras vittnesmål stämde inte överens. Några kom med det falska vittnesmålet att de hade hört honom säga Jag ska riva ner detta tempel som är byggt av människohand och på tre dagar bygga upp ett annat som inte är gjort av människohand." Men inte heller nu stämde vittnesmålen överens. Då reste sig översteprästen från sin plats och frågade Jesus Ska du inte svara på deras beskyllningar? Men han teg och svarade ingenting. Då ställde överste prästen ännu en fråga. Är du Messias, den välsignade son? Jesus svarade. Det är jag. Och ni ska få se Människosonen sitta på maktens högra sida och komma bland himlens moln. Då slet överste prästen sönder sina kläder och sa, vad ska vi nu med vittnen till? Ni har hört hädelsen. Vad anser ni? Alla fann att han förtjänade döden och några började spotta på honom. De band för ögonen på honom, slog honom och sa, Visa att du är profet!" Och vakterna gav honom örfilar. Petrus var nere på gården. Då kom en av översteprästens tjänsteflickor och när hon fick syn på honom, där han satt och värmde sig, såg hon på honom och sa, Du var också med Jesus." Han från Nasaret. Men Petrus förnekade detta. Ja, jag förstår inte alls vad du menar. Och Han gick ut på den yttre gården. När flickan fick se honom där så hon återigen till dem som stod i närheten. Han är en av dem! Petrus förnekade på nytt. Strax efteråt sa de som stod där till Petrus. Visst är du en av dem! Du är ju från Galileen! Då svor han och bedyrade. Jag känner inte den där mannen som ni talar om! I samma ögonblick gol tuppen för andra gången. Då kom Petrus ihåg detta som Jesus hade sagt till honom. Innan tuppen han galt två gånger ska du tre gånger ha förnekat mig. Och han brast i gråt. Tidigt på morgonen överlade prästerna med de äldste och de skriftlärda hela rådet. De lät binda Jesus och förde bort honom och överlämnade honom till Pilatus. Pilatus frågade honom Du är alltså judarnas kung? Han svarade Du själv, säger det. Överste prästerna riktade många anklagelser mot honom och då frågade Pilatus honom har du ingenting att svara? Du hör ju hur de anklagar dig! Men han svarade ingenting mer, Och Pilatus blev förvånad. Vid högtiden brukade Pilatus alltid frige en fånge åt dem, den som de bad om. Nu satt den som kallades Barabbas fängslad tillsammans med upprorsmännen som hade begått mord under oroligheterna. Folket tågade upp till Pilatus och bad honom göra som han brukade. Han svarade ”Vill ni att jag ska släppa en judarnas kung?” Han förstod att det var av avund mot Jesus som översteprästerna hade utlämnat honom. Men översteprästerna hetsade upp folket till att begära att han skulle släppa Barabbas istället. Pilatus sa på nytt vad ska jag då göra med honom som ni kallar judarnas kung? De ropade Korsfäst honom! Pilatus frågade Vad har han gjort för ont? Men de ropade ännu högre Korsfäst honom! Pilatus som ville göra vad folket begärde frigav Barabbas. Jesus lät han piska och utlämnade honom sen till att korsfästas. Soldaterna förde in honom på gården, alltså i residentet och kallade samman hela vaktstyrkan. De klädde honom i en purpurröd mantel och vred ihop en krans av törne och satte den på honom. Sen hälsade de honom. Leve judarnas konung! De slog honom i huvudet med en käpp, spottade på honom, föll på knä och hyllade honom. Och när de hade hånat honom tog de av honom den röda manteln och satte på honom hans egna kläder och förde ut honom för att korsfästa honom. En man som just kom förbi på väg in från landet Simon från Kyrene, far till Alexandros och Rufus tvingade dem att bära hans kors. De förde Jesus till ett ställe som kallas Golgata. Det betyder Skallen. Där gav de honom vin med myrra. Men han tog inte emot det. De korsfäste honom och delade hans kläder mellan sig genom att kasta lott om dem. Det var vid tredje timmen som de korsfäste honom. På anslaget med anklagelsen mot honom stod det ”Judarnas konung”. Tillsammans med honom korsfäste de två rövare. Den ena till höger och den andra till vänster om honom. De som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa du som river ner templet och bygger upp det igen på tre dagar hjälp dig själv nu och stig ner från korset. Likaså gjorde översteprästerna och de skriftlärda nära av honom sinsemellan och sa, andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa, han som är messias, Israels konung, nu får han stiga ner från korset så att vi kan se det och tro på honom. Också de som var korsfästa tillsammans med honom skymfade honom. Vid sjätte timmen föll ett mörker över hela jorden och varade till nionde timmen. Och vid nionde timmen ropade Jesus med hög röst elui. Eloi. Det betyder Min Gud, min Gud. Varför har du övergivit mig? Några som stod intill hörde det och sa Han ropar på Elia. En av dem sprang bort och fyllde en svamp med surt satte den på en käpp och gav honom att dricka och sa Låt oss se och Melia kommer att ta ner honom. Med ett högt rop slutade Jesus att andas. Och då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner. När officeren, som stod vänd mot honom, såg honom ge upp andan på det sättet, sa han... Den mannen måste ha varit Guds son. Längre bort stod också några kvinnor och såg på. Och bland dem var Maria från Magdala och den Maria som var Jakob den yngre, och Joses mor och Salome. De hade följt med honom och tjänat honom när han var i Galileen. Och där var många andra kvinnor. De som hade gått med honom upp till Jerusalem. Då det redan hade blivit kväll, det var förberedelsedag, alltså dagen före sabbaten, kom Josef från Arimataia, en ansedd rådsherre som också han väntade på Guds rike. Han tog mot till sig och gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Pilatus blev förvånad över att Jesus redan skulle ha dött. Han kallade till sig officeren och frågade om Jesus verkligen var död. När han fick veta det av officeren skänkte han Josef den döda kroppen. Josef köpte linnetyg, tog ner honom och svepte honom i tyget. Han la honom i en grav som var uthuggen i berget och rullade en sten för ingången till graven. Maria från Magdala och Maria, Josefs mor, såg vad han blev lagd. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria, Jakobs mor och Salome, välluktande kryddor för att gå och smörja honom. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sa till varandra, Vem ska rulla undan stenen från graven åt oss?" Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger. Och de blev förskräckta. Men han sa till dem Var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nazaret. Han som blev korsfäst. Han har uppstått, han är inte här. Men se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna, han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom, som han har sagt er. Då lämnade de graven och sprang därifrån darrande och utom sig, och de sa ingenting till någon. För de var rädda. När Jesus hade uppstått på morgonen efter sabbaten visade han sig först för Maria från Magdala, från vilken han hade drivit ut sju demoner. Hon gav sig iväg och berättade det för dem som hade varit tillsammans med honom och som nu sörjde och grät. När de fick höra att han levde och att hon hade sett honom, trodde de inte på det. Därefter visade han sig i en annan skepnad för två av dem medan de var på väg ut på landet. Också de gick bort och berättade det för de andra. Men inte heller de blev trodda. Sen visade han sig också för de elva medan de låg till bords. Och han förebrådde dem deras otro och halstarrighet, då de inte hade trott på dem som hade sett honom uppstånden. Han sa till dem, gå ut överallt i världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska räddas, men den som inte tror ska bli dömd. Dessa tecken ska följa dem som tror. I mitt namn ska de driva ut demoner. De ska tala nya tungomål. De ska ta ormar med sina händer. De ska inte bli skadade om de dricker dödligt gift. Och de ska lägga sina händer på sjuka och göra dem friska. När Herren Jesus hade talat till dem blev han upptagen till himlen och satte sig på Guds högra sida. Men de gick ut och predikade överallt och Herren bistod dem och bekräftade ordet genom de tecken som åtföljde det.